kära vänner, nu börjar valrörelsen. Om ett år, då börjar vi att bygga ett rättvisare och bättre samhälle. Sverige ska bli ett land där alla får leva i frihet och ha det bra. Det ska vara slut med föraktet för svaga. Det ska vara slut med att slå på dem som redan ligger i vårt samhälle. Det ska vara slut med att försämra för arbetslösa, sjuka och arbetsskadade. Jag känner en kvinna som heter Anna Olsson. En av de starkaste människor jag vet. Hon drabbades av cancer för ett par år sedan. Sen fick hon ett brev från Försäkringskassan där de sa: du måste bevisa din arbetsoförmåga och din sjukdom för att få fortsatt sjukersättning. Anna blev arg och protesterade. Hon var en av dem som såg till att Försäkringskassan ändrade i det brev som skickas ut. Och hon fick så småningom förlängd sjukpenning. Men hon fick sänkt sjukersättning. För det har den här regeringen beslutat, att långtidssjuka ska få det sämre. Vårt rödgröna alternativ, det är ett alternativ för Anna och alla andra som inser att ensam är inte stark. Vi behöver varandra och vi behöver förändring. Vi måste skapa en välfärd som alla har tillgång till. Vi ska inte ha särskilda barnsjukhus för de rika med föräldrar som har råd att betala försäkringar. Vi ska inte ha cancerkliniker som är förbehållna de som har råd att betala eller vars företag betalar. Utan vi ska ha en bra vård och omsorg för alla. Vi ska se till att skattepengar inte slösas bort till rika aktieägare i aktiebolag som driver skolor och sjukvård. Vi ska ha en välfärd för alla. Och vi ska utjämna ojämlikheter och skillnader i makt, lön och livschanser mellan män och kvinnor. Den här regeringen har sänkt skatter och försämrat så att kvinnor idag tjänar 12 800 kronor mindre än män jämfört med vad de gjorde för 3 år sedan. Det är skamligt i ett land som redan är ojämställt och där kvinnor har sämre villkor och möjligheter än män. Därför så måste vi se till att alla människor på arbetsmarknaden har rätten till heltid. Deltid ska vara en möjlighet, men heltid en rättighet. Vi ska se till att dela mer rättvist på föräldraförsäkringen så att män också tar ansvar som föräldrar. Och vi ska höja lönerna i kvinnodominerade sektorer. Vårt alternativ är ett alternativ för arbete åt alla. Och det är denna regerings största misslyckande. När vi nu snart går in i valåret så har vi kanske 11, kanske 12% arbetslöshet. Vi har massarbetslöshet etablerad i Sverige. Och de gick till val för några år sedan på att bekämpa utanförskapet. Men det största utanförskapet, det drabbas alla de av som vill arbeta men inte får. Så därför, mer investeringar i ny miljöteknik, i ny energi, i järnvägar, i bostäder. Mer satsningar på välfärden, mer rättvis politik, arbete åt alla är det överordnade målet för den ekonomiska politiken. Och då måste vi också se till att byggarbetsmarknaden kommer igång, inte bara för att det skapar jobb. Utan för att vi måste se till att det byggs fler hyreslägenheter som vanliga människor kan efterfråga. Vi ska inte ha en bostadsmarknad där bara de rika har råd att bo och de fattiga hänvisas till andra och tredjehandsboende. Vi ska ha hyreslägenheter som även ungdomar kan efterfråga. Bygg fler bostäder. Och vi står för en kultur åt alla. Både möjligheten att utöva kultur själv, men också tillgången till den kultur som produceras av professionella. Det är därför vårt rödgröna alternativ idag samlas på en kulturell dag med en massor av artister. Och vi ska se till att kulturen blir en tillgång för alla i samhället och inte bara ett privilegium för de rika.
Och vi måste demokratisera vårt samhälle. Demokrati är inte bara rösträtt, yttrandefrihet, demonstrationsfrihet, organisationsfrihet. Det är också att man faktiskt kan påverka genom sin rösträtt. Och därför är utförsäljningar och privatiseringar odemokratiska. För de ger oss färre verktyg för att förändra och skapa rättvisa villkor. Och därför så är vi motståndare till att man avreglerar järnvägstrafik och att man säljer ut våra gemensamma egendomar. Vi ska återta dem och vi ska skapa ett mer demokratiskt Sverige. Åtta av 10 miljonärer röstar på Reinfeldt. Det kan de få fortsätta med om de ser till sitt eget intresse. Men vill de ha ett samhälle som är mer rättvist än dagens, så har de också allt att vinna på att rösta rödgrönt. Så därför, kära vänner, höj förväntningarna. Ställ krav. Vi är inte tre partier som ska sitta i slutna rum och komma överens. Ni ska vara med och forma vårt rödgröna alternativ. Vi tillsammans ska ersätta den här regeringen. Så gå hem sen så småningom när festen är slut och föröka er. Och kom tillbaka på valdagen nästa år, så ser vi till att skaffa en ny regering och en ny politik.